Tja, mina vänner. Hoppas allt är så bra av er. Ett av hyggevär. Ni ser det, offroad race på G. Vi börjar närma oss. Vi börjar närma oss slutet av bossen. Vi har ju den här Ember 6 militia. Fick jag till rätt heter så? Jag tror jag vet det, sorry. Alltså jag vill måla om vår bil så att det blir så här snygg och röd som där. Jättebra. Men vi kör mot de offroad kungarna, mästarna, offroad lirarna hörni. Ember 6 militia, de är coola. Okej, jag tror att jag kan åka iväg så. Så vi är snart klara med det, det känns fett nice. Jag är taggad på att gå vidare till ett annat bilklasser. Och köra vidare. Så den här offroad-bilen, vi har haft lite problem. Jag har inte hittat någon offroad-bil verkligen gillar. Den här Mercan vi har är ju nice, men det är lite tråkig offroad-bil. Det är inte jättekul att glida runt i Mercan. Vi har typ den här Volvo liksom. Och på tal om Volvo hörni, idag är det fett bra nyheter. Vi ska snacka om den snart. Bara först och främst, sorry hörni, alltså det har inte kommit en Need for Speed video på typ 3 dagar. Och vi brukar köta upp en typ varje dag annars. Åh nej! Det var ett litet extra chip där, jag missade det. Oh no! Men det brukar komma, det ska komma en Need for Speed video varje dag. Jag tycker det är asmysigt när det gör det. Och ifall det inte kommer varje dag så kommer varannan dag liksom. Men nu tror jag att det inte har kommit en Need for Speed video sen tisdags kan det vara. Så att det är ett litet tag och jag ber om ursäkt för det alltså. Det är för att vi älskar GTA, det som har kommit ut. Alltså jag har tagit så mycket energi och kraft att bara få ut allting på det och köpt allt det. Och sen har jag varit nere i Stockholm på välgörenhetsgrejer. Alltså det har varit mycket hörning. Så att det är därför. Men nu sitter jag här och spelar Need for Speed. Så vi kommer komma tillbaka till vårt tema med såhär nya videos varje dag på NFS. Det är asnice. Men en grej som är askul är att den 19 december, alltså jättesnart, så kommer en ny DLC till Need for Speed. Jag vet, första DLC till Need for Speed. Det här spelet är helt nytt liksom, du får redan en DLC, det känns fett nice. Släpptes i november eller vad. Alltså jag tycker att de förstörde ju totalt hela Need for Speed Payback releasen alltså. Alltså EA har någon sån här köper spelet och prenumererar på en årsprenumeration av Burger King så får du spela 2 timmar tidigare. Men okej, nice, bara, men ifall också har EA access som du får genom att säga heja microtransaction så får du spela dagar, spela 3 timmar. Alltså de spelet släpptes typ så här 17 olika gånger. Man bara, har du släppt sen? Man är bara för dem som har ett maestrokort på Mastercard. Jaha, men vem var det? Man bara, nej, det vill du inte veta. Alltså det är så här, det är jättekonstigt. Men spelet släpptes i alla fall att säg november, någon gång där november. Men det har redan kommit en DLC, eller kommer. Och det är askul. Och det som kommer i det är Volvo. Volvo kommer den DLC. Alltså på riktigt, det är så nice. Den heter Speed Cross DLC, heter den så. Och det är en helt ny, vi kommer torska. Ja, jag såg den sista kurvan, jag såg det alltså. Ja, bettan. Nej, vi torskar. Ah, vad dålig det är, vad dålig alltså. Jag ska ta och klara den här jättesnabbt hörni. Jag bara tappar bort den här så alltså. Mycket pengar, 17 000 fick vi också. Det är inte så dåligt, men fick lite extra pengar. Jag bara kör den. Alltså äntligen klarar jag hörni. Gud, vår bil är 30 poäng under vad det ska vara. Jag tror det är därför det är jävla dåligt. Och den där raksäckan bara flög förbi. Det är så nice. Gick tillbaka och hämtade sånt där chips alltså. Hur nice av helst hörni. En sak då. Jihaw. Det är vi är Cowboy Mac alltså. Nej men som vi pratade om innan, med speedcard, speedlist, speedcross så heter det. Vi bangar på den här. Speedcross kategori heter det. Det är en helt ny kategori som kommer komma i DLC alltså. Sjukt mäktigt. Och det är typ så här, typ tänk Gymkhana, det är typ det. Man ska typ så här drifta snabbt, man ska så här köra igenom saker, man ska hoppa, man ska göra sådana coola saker. Så att verkligen Gymkhana feeling är det. Ska vi snacka eller ska vi köra mot den nu? Well, I could think of one or two things that... Don't. You just got on my good side. Okay, you earned it. Final challenge. You at the airfield? I can get there, yeah. Vad nice, vi är här redan alltså. Nej. Men, men det kommer komma speedcross som det heter. Och det är en helt ny klass alltså. Det kommer bara 2 bilar till den till att börja med. Jag tänkte kanske släppa fler sen. Vore kul, hoppas jag. Men jag tycker det är jättekul. Jag gillar de olika klasserna. Och speedcross verkar nice. Det som släpps i början är en Mini Golf Cooper Club med en Mini Golf. En Mini Cooper Club. Oj, 230. Vi ska 280. YOLO. Nej. Men en Mini Clubman, alltså inte jättenice. Mini Cooper så jag gillar om min Clubman. Man bara, man har den här fin Mini Cooper så bara man biffar upp den. Så bara, nej det är bra. Och sen en ascool typ såhär Infinity. Den är jag riktigt taggad på. Oh, Reach Observatory Before Sunrise. Åh, oh, vad coolt. Åh, oh, vilken panik.
Och vad häftigt, ska ta observatoriet innan sunrise. Jag antar vi ska köra mot dem där alltså. Gud vad coolt. Det här är viktigt, det här gillar jag. Det här måste jag göra mer av. Nej, men så att det är två stycken nya bilar som släpps. Och sen så släpps det så här bilar som borde funnits i releasen men som inte gjort det. Jag vet inte ifall det var att de inte blev klara med dem i tid på EA, eller ifall de bara har planerat det här sen länge liksom. Men det är i alla fall RX7an. RX7an kommer komma, jag hade gärna tagit för bästa bilar någonsin liksom. Och sen så kommer också... Ni vet det, åh nej, Volvo kommer. Det kommer en cool gammal rackabajsa Volvo. Alltså Volvo är inte för speed, det måste liksom. Jag menar, Volvo drar visningar. Volvo drar spelare. Alltså säger de, ja men vi har Volvo vårt spel, folk bara köper det. Så EA vet, de vet deras kunder alltså. Det är asnice alltså. Så att Volvo kommer. RX-1, tror jag någon till rackare. Det finns säkert en lista alltså på Reddit har de en lista. Så att det kommer bli avskript. Och det är, alltså ska vi ens, ska vi inte bara köra offroad här eller? Kan man göra det då? Det måste man ju kunna. Det är ju offroad-klass. Det blir konstigt att, åh nej. Och vi missar chipset och köra onroad eller bara köra på vägen hela vägen. Nej, det ska vi inte, vi ska ju offroada lite va. Det måste vara så, jag hoppas det. Det är fett tråkigt för den vägen annars som man ska offroada. Men så jag är jättetaggad. Och det kommer på, det är tisdag var 19 december. Jag vet inte vad det kostar ifall det är gratis. Jag tror bilarna är gratis. Men det kan vara att man betalar för speedcross bilarna. Nej, lite osäker, vi får se alltså. Men så att det börjar med en liten DLC. Jag hoppas sen typ i februari eller någonting att de bara drar på en skitstor DLC och bara släpper särskilt ner storylinen, typ 30 nya bilar och bara kör hårt. Jag tvivlar på det, men det vore fett, det vore riktigt nice alltså. 1 minut och 50 sekunder, oh, alltså vi är typ körda va? Eller? Här kan vi inte offroada. Vart kan vi dra upp någonstans då? Kan vi dra upp här framme? Åh, oh, där är panik, alltså vår bil är mycket långsammare än vad den får vara. Från 80 ska vara, det är rätt högt ändå. Men vi har ju bytt bilar hela tiden, alltså vi har ju inte hittat en bra offroad-bil och vi har aldrig brytt oss om offroad-bilar heller liksom. Det var så här väldigt lådig med fokus på det, så kanske därför var så dålig. Det här är rätt väg alltså. 1 minut och 30 sekunder, jag tror vi hinner. Eller? Det känns som det låter som lite, men det är 2 kilometer. Det är inte de bästa vägarna, så det är inte raksträckor. Vår bil är inte jättebra i kurvor. Men 2 kilometer på 1 minut, kommer vi klara det? Åh, jag vet inte, jag hoppas det. Och jag antar att när vi kommer upp hit så är det dags att racea mot Fate också. Så jag antar att vi kommer komma upp hit sen så bara du drar ner igen till hela berget alltså. Jag kan tänka mig det. Vi gjorde ju det någon gång så driftade vi upp i berget sen så driftade vi ner för det. Det var asgott, jag gillar uppdraget så mycket. Ja men kolla, 1 minut kvar och vi är klara utan problem. Vi ska undvika, jag vet inte om man kan köra ner för vad man kan köra ner för berget här va. Jag vet inte, men vi vill inte testa alltså. Vi behöver inte testa det, jag är galen. Luskiga grejer. Vänta så kolla, vart är det 40 sekunder, okej. Jag vet inte, man kanske skulle göra som vi gjorde och ta en genväg. Men det känns som om man skulle göra som vi gjorde och ta en genväg. Har man ju jättemycket tid kvar. Då kanske inte räknar på oss att ta en sån här galen genväg. Åh, vad fint! Vinner till och med tid. Wow, det är ju vackert! Alltså, det är väldigt så fint! Kolla, vi har ju så mycket tid kvar så vi hinner ta en där sekund och kolla in soluppgången och grejer. Jäkla lirare. Och jäkla klockan alltså. Okej, 25 sekunder kvar. Vi är uppe. Jag tror det är dags för nu är det dags för 260 km/h. Jag hoppas vi kan nå det. Det är nedförsbacke, vi får tänka på det. Ifall vi ska köra neråt. Jag tror vi kommer göra det. I så fall är det värt det. What the fisk? Vad har hon gjort med August här? Vilka jäkla tre. Race to the Canyons. Oh. Okej, okay, nu kör vi. Jag är taggad. 13 km. Wow, vi ska... Åh, oh, vad coolt! Vi ska hela vägen upp dit. Nej, vad sjukt! Okej, okay, det här är galet hörni. Det här är galet. Åh oh, nej, kan vi kursa? Vi slog ut den där, sorry bolag! Såg jag bara försvann! Vi lockade iväg, är det sorry? Okej, okay, vi uppe nu, 180. Ja, det här är inte rätt ställe att ha någon raksträcka. Här tror jag vi kommer komma upp i 260. Vi kollar och kollar koll på det. Jag tror det här vi kommer upp i 260. Jag hoppas i alla fall, det var riktigt nice. Men gud vad roligt hörni, vi kör lite race. Men det jag tagit på det idag, jag tänker att vi ska dra förbi någon bilbutik sen och kolla in alltså. Eller se, jag vet inte vad som kommer hända med avsnittet. Men jag ska jättegärna köpa en ny bil. Alltså jag har inte kört en ny bil på några dagar. Det vore kul att köra lite nice bil alltså. Det är typ vad jag tänker. Vi ska se till att komma upp i 260 nu då. Det här jag tror att man kan göra det. Okej, okay, 184, gasa, kom igen. 260, kom igen, 230. Nej, vår bil kommer inte komma upp i 260, kolla. Den var inte ens i närheten, vi tog full nitro i nedförsbacken. Det var lite guppigt men ändå. Jag tror inte det kommer komma upp i 260. Jag tror vi är rätt kör, eller? Alltså... Finns det några fler? Här finns en bra raksträck också. Ja men även fast vi har längsta raksträckorna här, jag tror inte bilen går upp i 260. Alltså... Nu är vi... What the
fisk. Wow, så är det där. Men nu är vi ändå raksväcka och grej hade på vår sida. Det var studsigt man ändå. För det såg ut som att den kom upp i 230 och sen bara stannade. Alltså den bara, den gick inte längre det. Den bara, där var jag. Vi kan testa. Nu börjar vi rulla lite. Vi kickar igång 19 typ i 200. Typ nu. 19. Kom igen. Det här gick hemskt. Det kom inte upp någonting. 211, 200. Nu då, på väg. 230. Kom igen. Ja, det är nu vi behöver nitro. 240, det kanske kan gå, men det kommer bli okej, så att vi måste vänta på asfalt alltså. Det gick inte att göra offroad, för det skumpade för mycket. Det är för dålig fjärde på bilen. Åh, jäklar, okej. Då är vi bara hoppas att vi hittar bra asfaltväg alltså. Jag tror nu är den där. Kolla, asfalt, gasa, på med nitro. Kom igen. 250, kom igen, 250. Jag tar lite och kan. Åh, vi gjorde det. Oh my god, jag trodde inte på det. Jag trodde inte vi skulle klara det. 266 uppe, alltså det var på gränsen hörni. Hade haft en snabbare bil hade inte varit några problem alls. Men vi fick jobba med vad för bil vi har liksom. Den enda, det här, kom ihåg den här bilen är 30 poäng under ska. Den typ 230 och 208 eller 219 var så max liksom. Som vi har rekommenderat nivå. Så att vi gasar på rätt bra. Vi ligger ut inte ens vart hon är, hon försvann. Jag vill tappa bort henne senaste. Så det är bara att hålla i det nu. Och vi är klara. Easy peasy, det här var jättelätt. Varför är det förra så svårt? Jag fattar ingenting. 260, vi kom upp i 266, ja. Sen ingen snabbare än det, så 19 000, 11 000, bra med stålar. Jag är taggad på att se vad vi låser upp. Okej, det är nu det händer, kommer låsa upp några nice bilar. Jump, vi tar inte den, den är inte röd. Trade in, kom igen, låsa upp bra bilar. Fate Jones, Hogwild, Mission Success, Questline klar. Okej. Åh, ligger filen. Okej, det snackar vi. Är det sexen? Tackar mig inte nej till. Oh, Lamborghini, en gammal bettare alltså. Vi har Diablo, alltså Diablo går inte att säkert tackla dig till. Åh, är det en F-type? Inte helt fel, men jag är alltså. Men vilka klasser? Det är det som är nästa fråga alltså. Nu får vi hit Ember Mission League Boss Fate Jones. Nice. Det var det, make it great, jag gillar det, det var fett nice. We'll be watching, maybe even pulling a few stunts ourselves. Okej, jag tyckte alltså det var kul offroad story. Jag gillar det. Det är riktigt nice. Nice. Okej. Soft samtal så att League 73 med oss alltså. Vad är det här för någonting? Party time. Want to celebrate, don't disappoint them. Det är party time alltså. Vi kör, vi drar dit, det är party time. Jag vet inte vilka de kan göra alltså. Men gud. Men jag är jättetaggad på lite ny bilköp alltså. Någon såhär, alltså jag har tagit om bilar vi låser upp. Alla var bra, en Diablo är ingen tokig grej. Men jag känner att vi ska köra en Diablo, vi måste ju typ såhär köra Morohoshi-san. Så köra något sånt. Jaguaren? Jag vet inte vad vi skulle göra med den. Offroad Jagga går nog inte. Racing Jagga, alltså det är inget tokigt, det är faktiskt rätt soft. Men det känns som en bil man hellre vill ha i Forza än i Need for Speed. Alltså Need for Speed vill pimpa sina bilar till max. I Forza kan man typ ha dem rätt stock och bara köra runt liksom. Så att, ser du på att det var gulligt. Okej, det är party time. Nu kör vi. Det känns som där partyt kommer bara, alla kommer avslöjda sig, bara kommer något hemskt hända. Ni fattar, ni vet hur det är liksom. Gud, coolt, alla bara här, vad mäktigt. Åh, där kommer hon. The house controls the best leagues, we own the cops. You'll never get into the rush. Leave while you can. You're afraid. All that money and power, and you're terrified it won't be enough to stop me. I will finish this war, Morgan. You understand? No matter the cost. See you on the starting line. Ja, vi gör det tomtid. Okej, ny mission available. Hey, Rob. Now that the body's open. Ja, vänta, kan vi få den här på brädan? Yeah! Det såg inte jättebra. Woo! Jag såg det, vi bara följt med val. Vi bara såhär magplaskade ner. Det är fett kul. Double or nothing är vårt nästa uppdrag alltså. Men vill vi köra det då?
Vad står det? Just located two high-end cars belonging to the collector out with secret house tech. Steal them both, piss off the collector and get a peek on those hoods. Okej, vi skiter köpa bil. Jag vill sno guld i bil. Ifall vi får sno guld i Lamborghini som vi såg för ett tag sedan. Alltså jag kommer picka på mig. Det är drömmen. Jag vill sno lite guld i Lamborghini. Man vill ju själv ha en sån, men jag tänker att det börjar med att jag kanske sno en. Jag kan köpa ett par. Det är skitkul. Det går ju att göra såhär guld i Diablo. När man vill ha, Liberty Walk. Man väntar då alltså. Det är det vi är ute efter, double or nothing, 2 km. Vi gasar på. Alltså vår bil mår ju inte jättebra. Den mår inte jättebra. Det ser ut som en runner-klass vi skulle köra också. Det blev faktiskt lite tokigt. Vi har ju rätt många runner-bilar. Dels har vi vår gamla Mustang. Alltså jättecool bil, jag tycker verkligen man satsar på det. Jag ska nu göra det lite så här, upp den till 32-100. Så kanske jag tar avslutande till kommer ta upp den tillsammans till 399. Det var faktiskt lite roligt. Runner-bilar, jag tycker om runner-klasser, jag tycker det är nice. Och sen har vi ju vår Camaro, den är den bästa vi har. Och sen har vi vår Audi, fick gratis liksom. Helt okej också, ingen fel med den inte. Så vi får se, så vi ska sno 2 bilar. Vi ska sno 2 guldiga Lambos, eller? Nej, guldig Lambo i alla fall, det såg ju som en guldig Lambo på bilden. Annars blir jag besviken för att inte få sno och sånt. Då kommer ju tårarna, eller dritt alltså. Är vi här då? Okej, change car. Vilket vi tar, jag tror vi kommer bli Camaro om vi tar 286 i den på, 290 Audi på, så det får bli El Camaro. Nice pizza, fin fan, inte det? Just as identified two of the collector's cars likely to have kill switch tech. We'll have to decide which one we want to boost. They're both gold-plated monstrosities. First one is a Mercedes. Den är inte fin alltså. To a house casino downtown for Fortune Valley Day. Getting it down is not gonna be easy. And the second target? The collector's flying the second one out to Japan tomorrow. It'll be on display near the Rift VIP terminal. He's gonna have that place sewn up. So, which one do we grab? We want to piss off the collector, right? I say we grab them both. All right, Mac. Let's give it a shot. Coolt. Riktigt coolt. Okej, jag ska bara bästa in innan lite panik. The fireworks for Fortune Valley Day will start any minute. Sådär. We have to get there while it's still going. It'll be all the distraction we need. Remind me. Why is Tyler the one driving the Mac attack? You wanted to drive the Mercedes, right? It's either that or the truck. Yeah, I know. It's just... Tyler, if you hurt my baby, I swear... Your baby? I've seen you T-bone Rex for... Aha, jag trodde att vi behöver ha Mac. Okej, coolt. Men så jag trodde jag bara, hur har vi Mac? Jag bara, vi såg att han satt i på en cigarett. Det här är typ... Into an unlocked broadcaster that will work for any car with a compatible modification and uploaded it to your mobile phone. English, please. There's an app for that. There's an app for that. Allt i livet finns en app för. Okej, så get to downtown in time. Vi ska skynda oss ner dit så snabbt vi kan. Gud vad coolt. Man som har killswitcher är jäkla läskiga verkligen. Already? Åh, häftigt. You said there'd be plenty of time. This is the last time I let you plan a job. Åh, vilken problem. Vi har 26 sekunder på, så långt är kvar. 500 meter kommer hinna. Eller? Alltså 500 meter är inte mycket, men är det jobbigt 500 meter eller? Okej, 10 sekunder. 15. Okej, 15 sekunder. Jump the ramp, oh my god. Jag missade, men turen som spelade tog över. Åh, oh, vad coolt det här är, vad coolt det här är. Oh my god, det är värsta. Kom igen, vi måste stå, kom igen. Nej. Ska jag bara springa så här då? Ska jag bara inte bara springa in så här? Vilka jäkla lina de här alltså. Oh my god, vad hemskt. Oh my god, får vi köra det här då? Alltså jag är ju ledsen att säga, men jag gillar. Alltså förlåt, man borde inte gilla bilen. Men jag tycker att det här är så här att man har 40 miljoner nu kör liksom. Man bara, har man en sån här bil alltså, då har man för mycket pengar. House 4, vad coolt. Okej, det här var mycket alltså. That thing's gonna attract a lot of attention. Man kommer definitivt uppmärksamhet när man glider runt en guldig, sjukt stor jävla fyrkant i Speed Smash. Nej, jag har aldrig livet alltså. Ja, eller hur? Man drar av allt guld och lägger på Optimus Prime eller något alltså. Åh nej. Åh, ser ni? Åh, vad är det? Så vi har en tracker på den alltså.
Aj då. Men han kommer ju veta. Tappar den här. Man kommer ju veta ifall vi får den till. Alltså vi kan ju inte köra hem ifall bilen är spårad. Eller vadå? Jag fattar ingenting. Ja, vilken panne. Åh, oh, lord man. Men jag kommer ju veta precis vart vi kör bilen, så kommer vi veta exakt vilka. Alltså, ah, nej. Ja, det är inte klantigt. Eller? Har vi möts vi någonstans? Åh, nej. Det är kanske inte track, det kanske är en bomb. Åh, nej. Det var bait, alltså. Åh, nej, har vi blivit lurade. Åh, nej. Herregud, lämna mig. Åh, det är så coolt. Det är så coolt. Vad lätt det verkar vara som en guldlampa, alltså. Ska inte ljuga. Ja, vi måste ha den här bilen, vi måste ha den här. Gud, det här ser ut som, exakt ut som Need for Speed 2015. Alltså, precis vi drog ut den här kurvan där. Alltså, det här skulle ju kunna vara Need for Speed 2015. Vad sjukt, vad läskigt. Men oh my god, den här bilen. Alltså, okej. Okej, alltså jag gillar Lambo mer än Mercan. Ni får kommentera, oh my god, vad är det vi gör? Hallå, tjenare. Nej, sluta. Blir vi... Vänta, var det en bomb alltså? Åh, oh lord, jag var helt upptagen med att bli massakrerad och köttad av 5 poliser. Ja, vi har också en bomb under våran bil, va? Det ser ut som, mina vänner. Oh shit. Okej, vilket tycker ni snyggast? Tycker ni mest om Lambon? Eller tycker ni mest om Mercan? Jag tycker mer om Lambon. Jag tycker att det här är typ snyggaste bilen någonsin. Alltså, den är okej, den är ju guldig. Det funkar, jag ska inte ljuga. Det här ser ju coolt. Det här är ju nice. Den talar ju till ens inre barn och bara, ja, jag vill ha kunden då. Det är skitcoolt, vad faktiskt. Okej, så att det är beta alltså. Åh, nej. Ja, hon skojade inte innan och bara, det här är inte vilket oavsett pris så kommer vi lösa liksom. Alltså, hur vågar vi ens göra det här? Åh, vad var det där för battan som kom från dig? Åh, vad rädd jag blev i ett hjärta. Jag har kommit till. Åh, oh, jäklar. De är ju livsfarliga, vart kommer de ifrån? De bara mosar vår bil. 80% säker på att han kan distrela bomberna. Åh, oh, nej. Alltså, hur är de så redo på att vi ska storma bilar? De är helt redo på bara hur många roadblocks som helst och allting. Vad var det Mac Attack hade i sin? Oh my god, han riktade i sin Mac Attack. Oh my god, yes. Åh, oh, vad coolt det där var! Oh my god, det är bäst jag ber om, alltså. Det här är bäst jag ber om. Nej, det här hände inte. Det där hände inte precis, mina vänner. Åh, oh, vi får köra den trycken! Åh, oh, jäklar, vad kul! Åh, oh, jag lever på det här. Oh my god, kan vi köra rakt igenom? Vad coolt det här är! Oh my god, vi får... Det här är bäst utav jag körde i Need for Speed. Det här är det bästa. Åh! Oh. Oh. Okej, okay. Vi driftade det här precis. Åh, oh, Macca... Tacka Nitro. Oh my god, det här är bäst upp med om. Det här är bäst upp med om. Alltså, det här hände precis. Oh my god. Oh my god. Vi får köra den här trycken alltså. Vi får lite köra. Jag vill ha den här free mode. Jag vill köra den här alltså. Det här är min favoritbil. På riktigt. Kan vi... Hur stor är den? Kolla på den. Och vi får köra den. Alltså, jag lever för den här. Jag lever för den. Vi får köra. Vi är lastbilschaffis i Need for Speed alltså. Det är så jävla cool. Eller så jävla stor och bara såhär. Alltså, kör genom allting. Alltså, man behöver inte kolla det här. En roadblock. Kolla. Hej då. Sakta, sitta still. Vi ska kolla nästa gång. Hur mycket ligger det nu? 160. Nej, man sakta sitta i den här roadblocks. En vanlig polis är lite, men nej, jump the ramp. Vad gör vi? Vad gör? Nej. Tänk på att jag har 2 stycken guldbilar där bak. Oh my god, är det där Jess? Alltså, vad är det här för spel? Det är ju Fast and Furious. Jag skickar sig med dem, alltså jag kan inte... Vem var det som skrev det här manet? Jag älskar, jag ska inte ljuga. Men hur kan de på riktigt sitta där med dragt ansikt och bara, okej, men här är manet. Så då kommer Mac Attack in där. Efter 2 stycken guldiga bilar hoppat in så kör han iväg då med dem. Och sen så hoppar på ett hopp och kör över 100 poliser. Och sen så precis under det, 2 meter från hoppen, så står då Jess alltså. Som man sen snabbt och pressar över till. Och sen så ska man fly från staden. Man bara, okej. Alltså det här kan inte stämma. Ja, vad tycker du? Är det för överdrivet eller var det coolt? Ja, jag vet inte. Vad händer med oss? Kommer vi bli... Ja, okej.
Nej, jag tycker det är coolt. Alltså jag tycker det är coolt. Det här är det större jag någonsin sett i tv-spel. Det är ju typ Fast and Furious liksom. Men ja, jag gillar det. Jag gillar det. Jag ska inte ljuga. Det här är helt sjukt alltså. Det här är helt galet. Det gör ni. Nej, ditch the cars. Nej, vi kan inte dumpa bilen. Vi har precis snott dem. Det kan vi inte göra. Hur kör man? Vi måste avbryta avsnittet här. Det blir allt för långt. Tusen tack för att ni kollat. Ni är verkligen grymma. Glöm aldrig bort det. Tills nästa avsnitt, ta hand om er. Vi hörs, vi sits. Hejdå!